känna oss väldigt spännande för kväll. Det är inte så ofta vi spelar i Sverige. Så för det första så måste jag tänka på så här, nu ska jag prata svenska. Inte hitta på tyska. Vilket jag typ är bättre på nu för tiden än svenska. Det kör vi Queen! Yeah!